Nej, killar upp! Big push klungan. Lundsborg och Titta. Hallå killar upp. Felix upp, upp, upp! Bra där, Lunga, de ska inte få trycka oss! Kom igen nu! Jobba!
Bra, Andreas! Tillsammans nu. Yeah.
Bra, Fredberg! Spelar så mycket backspel här. Men kämpar ju på svenska. Ja, absolut. Det var riktigt bra. Nej, men det är jättebra. Thank you.
Ben Erikslund! Jag vill ju bara säkerställa sig med lätt att sparka. Eller han tappade ju bollen eftersom han kompenserade. Jo, men det var ju varför han ville väl då. Det har jag sagt till mina folk. Säkerställ alltid femma. Skit i den andra. Det är bara det som händer. För rätt för det så händer en sån där grej. Ja, man lär sig inte om man inte gör misstag. Ja, men nu har han lärt sig att han ska säkerställa femma. Något eller på att tramsa med det. Ja, det är bra. Kan ni spela? Ja. Riktigt. Ja. Nej. Håll på till den story, va? Ja. Bäst. Ja. Varför lyfter du inte på deras?
bara gå där.